Tack för ordet, fru talman. I februari redovisades betänkandet Mål och mening med integration. Där framgår det att integration även kommer handla om samhällets vilja och förmåga att inkludera nya invånare i formella och informella sammanhang och om att respektera människors olikhet. Något som nämns i betänkandet är att attitydundersökningar som mäter svenskarnas inställning till invandring och integration samt frågor om rasism och diskriminering. Det antyds att den misslyckade integrationen på något sätt skulle varit de etniska svenskarnas fel och att en mer välkomnande attityd bland etniska svenskar skulle leda till en bättre integration av invandrare. Min fråga till arbetsmarknads- och integrationsministern är följande. Vem är det som ska anpassa sig till vem egentligen? Tack. Arbetsmarknads- och integrationsminister Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Ja, men tack för frågan. Väldigt viktig. Hur lever vi tillsammans? Det är väl väldigt bra att människor bara är lite hyggliga, smarta och ställer upp. Från regeringens sida och från politikens sida ska vi vara tydliga med att vi kan ställa upp med ett land. Vi ställer upp med möjligheter, men vi ställer också krav. Och några av de kraven som den här regeringen lyfter fram på människor som kommer till vårt land, det är att man ska lära sig svenska. Det andra är att man ska lära sig hur det svenska samhället fungerar. Vilka värderingar drivs i Sverige. Ta våran grundlag, det kan vi börja med. I Sverige har barn egna rättigheter. I Sverige har kvinnor och män lika rättigheter. Allt det där måste man jobba med. Och sen så måste man se till att om man inte har en adekvat utbildning så måste man skaffa sig den. Vi ställer upp med ett land, vi ställer upp med möjligheter, men vi ställer också krav. Språk, utbildning och att man lär sig hur Sverige funkar. Sen är det bara att köra.